Frågan har ju präglat. Extremt lång resa, men nu är vi här. Nu åker vi. Vart lite miss i planering. Miss, eller man gjorde en liten bom. Ska ut på en backpackresa. Och var man i Dubai och bokade rum. Och så såg det billigt ut här. Sen har det varit en checkout. Och när såg det att det var i deras valuta. Dubais valuta. Så det var ett dyrt första boende. Men vad ska man göra? Det är fint i alla fall. House door. Det brukar man alltid göra en klassiker, en house door. Kommer man in där. Så här. Sen här tror jag är en jävligt fin balkong. Just nu är det kolsvart, men jag tror det är bra utsikt. Bra view. Man gör allt för lite view, eller hur? Har vi bedroom här. Ja, fint. Jävligt bra. Nu är det sovdags. Extremt varmt är det här. Och sen är det bara på till morgon igen. Då kör vi. Då är vi här på riktigt. Nu är man inne här. Nu är man här och ja. Kör vi. Här då. Jag tänkte att innan vi rör oss ner mot beachen så vi kikar väl läget från balkongen lite. Eller hur det ser ut där omkring, så lite dröna view nu. Här nu två dagar bara. En skön första stay så här, om man säger. Lite finare kanske. Får vara på en sån här backpack trip eller vad man säger. Det var lite miss i bokningen som sagt, men det lider man inte av. Det var fin utsikt. Jävligt nice. Så nu rullar vi vidare mot nästa ställe. Bye. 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 Så här kan det också gå tydligen. Sitter man här ute på homestayet man hade bokat. Så när man kom hit då så ser de att de inte har några rum till. Så nu sitter man här och bokar ett nytt hotell. Och så försöker man göra allt för att inte bränna röven av sig. Jag svimmar på det här. Svinvall på det här stenarna.
Och sen så har den där jävla gojöken på moppen tagit 40 år på sig, kommer man ut här nu här. Kör ni rondeller tror jag. Och i virvar vid rondeller. Så jag vet inte vad som händer. Jag väntar bara, håller på att svettas ihjäl jag också. Vi får se vad som händer. Yeah, I have. You know, go Jake. Perfect. To the window. Ja, så här kan jag säga, jag var inte lika fräsch här i alla fall. Nasty. Nasty as fuck. Nu går jag här mitt i natten, klockan är 7. Fick så jävla dålig magkänsla så att jag var tvungen att lämna det där. Så nu är jag på väg och försöker hitta något nytt boende för en natt. Sen imorgon då lämnar jag, då ska vi till Lombok. Men så här ser det ut. Det är ganska sketchy här säger jag. Det syns inte på. Går med lite ficklampa här. Ja. Flipfloppen här. Och så här kommer jag med väskan. Här, väska på mage. Ja. Gå bara. Hur fan. Här då. Nu mår jag bättre än det lär säga. Lite skum sådär kanske, men det var fan riktigt näst jag bodde. Det kan jag säga. Nej. Hur fan. Nu ska jag duscha i alla fall. Här finns det, fanns det en dusch. Och sen ska jag gå och käka. Jag hörs imorgon. Nice. So it's good? Yes. No paper or something? No. Okay, thank you. Helt skumt det här. Men. De är bra på catfishar, de här jävlarna. Inte? Ja, det var fan nästan. Det var fan lika dåligt som det där jag drog ifrån. Okej, okay, life update igen. Lämnar det här stället. En gång till. Jag har blivit catfishad igen. Nu packar vi sakerna och lämnar det skiten. Jag har stått där och försökt få ett nytt rum, men det är också lika näsligt. Fan, det ser ut som en vägglös runt socklarna. Just nu så suger det faktiskt. Det suger riktigt hårt. Nu skulle man ha haft en resort, fast ändå inte. Ja. Det är sånt man får ta. Men... ja. Segt så in åt helvete. Okej, så här då. Long story short. Det blev ett nära dorm för mig. Nice. Första gången. Vad ser du här? Någon gång det var det första, så nu är vi här. Det blir nog nice. Dumt att klaga. Nu mår man jävligt bra, lär sig. Det är dags för lite surfing direkt. Hey. Let's go. Welcome to Lombok, bro. Thank you, my friend. You're from Sweden? Yes, how Sweden. How about you? Klockan är 5:45 nu. Klockan är 5:45. På väg mot en liten morning surf session. Det här blir jävligt kul. Och ni ser det här. Och jag också. Det blir jävligt här. Hörs där. We'll be right back.
have a pineapple? Pineapple? Yeah. Can you slice? Hello? Pineapple? Pineapple? Can you slice it? Can you slice? Can you slice? Someone can slice? So you can't slice. I can take a slice. Thank you. Gör du? You want some pineapple? Oh, thank you. Oh, thank you. Verkligen. Kväll här då. Ska man rulla iväg ner på byn här. Så inser man att man har kört lite för hårt på den här biken ändå. Kört stenhårt. Men bästaste jäkla, jag vet inte vad, pärlan helt enkelt. Så här rullar livet på för mig just nu. Punka, klockan är 11. Kanske lika bra att man går in och sover då. Så får vi ta åtgärder här imorgon. Fuck. Men sånt är livet. Vad ska man göra? Kan inte kunna allt eller? Eller kan inte, allt kan inte gå bra. Det har jag inte gjort heller, men. Mamma. Yeah. How are you? I'm good, how are you? Thank you so much. Så där då, sitter man här, lägesuppdatering. Så lämnar jag moppen till en random här dude. Fick hans moppe i utbyte. Hans körkort, så det känns ju rätt safe. Han skickar lite bilder nu när han håller på mekar och så stannar jag på Loka istället och tog en frulle. Ja, det rullar på. Det är fan trevligt här ändå. Hi. Ajang duluan. New one to tire. Perfect. Okay, brother. Thank you. Enjoy breakfast, yeah? Yeah, thank you, thank you. Martin. 250 fick han lite dricks och var 270 000 k för att byta däck. Sproilans däck är inte dyrt eller? Det är kanske 200 svenska för att byta ett moppedäck. Han tog två saker och sen drog han, så det är jävligt bra deal. Ja. Lägesrapport i alla fall. Surf today, som every day. Ja, jävligt fint. Ja, vi ses väl i vattnet eller något då. Mm-hmm.
här ute. Och till där har här då. Ja, så där då. Sätter man på hojen här. På väg från Tanjungan. Sunset Surf skulle vi köra, eller skulle jag köra? Eller jag var ett gäng, det var ett gäng. Går man kvar ut skulle jag inte jaga en sista våg, men inte fan var det min sista våg. Man drevs in med vågorna mot, ja, vad ska man säga? Mot gryning. Nej, fan eller. Man drevs med vågorna in mot mörkret. Så är det. Nu gör det fan pitch back här. Åker här på jävligt varmt. Vad fan jag har nu? Ja, det är så. Jag kör det bara. Ja, ja. Hallå. Tänk i våra sorger. Klipp till sorgdänkande. Bra, vänta. Jag tror jag är lite fängd, men... Om 2 dagar... Det är Nixie. Hello. Hello. Can I have a mee goreng? Yeah. Perfect. Mee goreng. And a fruit platter. Yeah, small. Okay. Yeah. 10 minutes, come back. Oh yeah. Perfect. Yeah. Thank you. Yeah. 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 Thank you. How much was that? Åh då. Jag är drygt kylen idag, vet du. Åh. Oh. Ja. Vad var det? Bye bye. Bye bye. Bye bye. Gang gang. På väg mot Skelly. Skelly. Ja. Lämnar vi Lombok då. Tack för den här gången. Och ses igen nästa gång. Ha? YouTuber? Yeah, very famous. They were afraid of something. So we need another. Do you have 1,000? I don't know. Okay, thank you. Yeah. Oh, nu är vi på Gilly här då. Gilly det. Ja, rulla på. Kom. Ja. Mm. Oj, oj. Så där då, sitter här på Sunset Point. Ha det bra, avnjuter en drink eller 2 som har beställt här. Jävligt trevligt. Skål! Skål! Fantastiskt! Så det här då. Då man på väg mot dykarcentret här då. Så man första dagen för dykarcertifikatet. Jävligt nice. Ja, dykandet. Best coach, Mango, Josef. Finish. Finish. Thank you. Yeah. See you guys. Thank you so much. Congratulations. Perfect. Thank you for having me. Yeah. Perfect. Thank you for joining us. Yeah. Thank you so much, guys. Bye.
Han har tagit rykosert här nu, säger de. Så där må väl fira på något sätt. Jävligt skoj. Kör vi. Hallå. Munkar. Lokalkaka här. Ris och kokos. Spännande ställe. Det är ganska fint. Ganska fint. Mycket kokos. Det är fan bra. Nej, men det är fyllig. Ja. Alla är med på bilden. Mm, wow. Oj, ja, det var lite ovanligt. Okej, okay, den får 4 av 10. Ja, det är bra. Men, va? Nej, kolla smaken. God. Inte konsistensen. Ja, det är stabil 4, så det är åt mig. 3, ja. Jag hade inget emot konsistensen. Men det blir liksom som jord. 4 av 10. Helt klart. Brownie var lite torrare än jag hade hoppats, men ändå 7 av 10. Let's go! Båten hit från Gilité. Tänkte ta det lite lugnt här nu. En eller två dagar. Får se. Sen ska jag möta upp min kära vän Adam Larsson. Va? Adam Larsson i Ubuddeplanen. Sådär. Får man ha lite, sätta sig ner här. Ta lite piano. Prata med kameran. Kanske man inte har någon höjdare på. Men det är väl halvstopp nu på resan. Pitstopp så att säga. Vart på Lombok. Först 2 dagar i Uluwatu, 3 dagar i Uluwatu, jävligt fint. Men det sög lite med boenden som sagt. Sen drog man till Lombok, där har varit jävligt trevligt. Träffa upp en gammal barnens kompis, Alexander. Jävligt trevligt där. Och sen hans polare, även min polare nu då. Olle. Legend. Och sen en jäkla massa andra polare man har träffat här på vägen. Får tacka dig från norr till dig till längst ut. Längst söderut. För att du ville vara vän med mig, Pelle Hansson. Nej. Skämt åsido. Jävligt kul att träffa nya människor. Ja, så det är man tacksam för. Ingen nämnd, ingen glömd, så kan man säga. Men jävligt kul ska ni veta. Tacksam. Ses vi i Ubud nästa gång. Så är det. Let's go. Shit. Ooh, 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 ooh